Ett 80-tal företag har flera spännande examensarbeten för just dig. Här får du en unik miljö med närhet till världsarvet Höga Kusten. Jag heter Mustafa Turk och jag jobbar som säljare på Absolicon sorgkollektorer i Härnösand. Jag besökte Höga Kusten Industrigrupp hemsidan och jag hittade examenjobb på Absolicon. Direkt efter examenjobb, efter jag är klar med examenjobbet, fick jag en erbjuda till att jobba här i Absolicon. Vi utvecklar en ny marknad, en ny teknologi, så det är roligt att vara en del av det här företaget.